I A här så lyder frågan: hur stor mängd av det verksamma substansen har Jonna i kroppen efter 6 timmar? Så T är lika med 6, och då får jag då M av T som är 6 då. Jag ska skriva en sexa där. Är 6 är lika med 25 E upphöjt till minus 0,19 multiplicerat med 6. Det där kan jag slå på miniräknaren och då får jag det till 8,0 mikrogram finns kvar i kroppen. B då. Kan dela arket här. I B-uppgiften, när mängden av den verksamma substansen är mindre än 4,5 mikrogram. Så då sätter jag M av T är lika med 4,5. Så då får jag 4,5 är lika med 25 multiplicerat med E upphöjt till minus 0,19 T. 4,5 delat med 25, det är 0,18 är lika med E upphöjt till minus 0,19 T. Tar Ln på båda sidor så får jag Ln 0,18 är lika med minus 0,19 T. Delar med minus 0,19 på båda sidor så får jag att T då, skriver det Ln 0,18 delat med minus 0,19 är lika med 9,025 timmar, som är ungefär 9 timmar. Så svar efter 9 timmar är den här verksamma substansen, verksamma substansen 8 milligram, eller 8, förlåt, 4,5 ska det naturligtvis vara. 4,5 mikrogram också. Så. Sen har vi då C-uppgiften. C. Här ska jag ta och beräkna den genomsnittliga förändringshastigheten av den verksamma substansens mängd under tiden 0 till 6 timmar. Så då måste jag titta på hur stor mängd har jag direkt i början. Ja, då har jag T lika med 0 och då blir det här 0. E upphöjt till 0 är 1, så jag har 25 mikrogram. Sen är frågan vad jag har efter 6 timmar. Sådär. Det är ju 8 mikrogram. Det räknade jag ut här. Det räknade jag ut i A-uppgiften. Så jag hade 8,0 mikrogram. Sådär. Och sen då, för att titta på den här genomsnittliga förändringen, så räknar jag ut lutningen mellan de två. Så då tar jag 8,0 minus 25 delat med 6 minus 0 där. Så. Och då har jag 8 minus 25 som är minus 17. Jag har minus 17 där genom 6. Och minus 17 delat med 6, det är detsamma som minus 2,8333. Så jag kan skriva det här då som ungefär minus 2,83 mikrogram per timme. Så svar, tittar jag på vad frågan var, beräkna den genomsnittliga förändringshastigheten. Den genomsnittliga förändringshastigheten
är en minskning. Med 2,83 mikrogram per timme. Så. Och då kan jag lösa det. Med vilken hastighet ändras mängden av den verksamma substansen då T är lika med 6? Och här då måste jag ta och räkna ut derivatan för den här funktionen. Så M' T är lika med 25 multiplicerat med minus 0,19. Det är detsamma som minus 4,75 e upphöjt till minus 0,19 t. Så då räknar vi M'6. Sätter vi in en 6 istället för t, minus 4,75 e minus 0,19 multiplicerat med 6 som då är lika med minus 1,52 mikrogram per timme. Så det är alltså en minskning med 1,52 mikrogram per timme.